välkommen till vårt allra sista program. Idag håller vi till i studion och vi har bjudit in 3 stycken spännande och intressanta gäster. Idag ska vi presentera 3 stycken fantastiska nyheter men även blicka tillbaka på tiden här på Kalix Sommar-TV. Som några av er redan vet så pluggar vi media här på Furuhedsskolan. Och det här har varit en period som vi har lärt oss massor, men framförallt så har vi lärt känna Kalix. Vi har träffat så många trevliga och välkomnande människor och fått prova på massor av saker som vi aldrig annars hade kanske gjort. Allt började en vecka i juni då vi planerade reportage och inslag. Det var midsommarvecka och vi skulle baka. Ta en titt. Vi sätter även på lite banan för extra thickness och för extra smaskighet och för extra... Tjockhet. Yes, kan inte du göra det här? Men varför ska jag vara med på varje intro? Men jag vill att du ska vara med. Andra fyllningen som vi har. Ska vi ha den? Ja. Ska vi ha ännu mer? Ja. Då kommer vi inte kunna sätta grädde på. Vi spritsar grädde nu. Men vi löser dig, för jag vill ha den här YouTube-grejen. Idag ska vi presentera en god nyhet till alla Kalixbor. Vi ska träffa en person som är betydligt bättre än oss på det här med bakning. Välkommen, Helene Nyström. Hej Helene, berätta lite om dig själv. Hej, jag heter Helene Nyström och jag är i Göteborg, född i Göteborg. Uppvuxen där och träffade en man, Kenneth Nyström, som är från Sangejärvi. Och han tog mig till Kalix första gången 2006 tror jag det var. Och då bestämde jag mig att han kan lämna mig här, han behöver inte ta med mig hit upp. Eller till Göteborg menar jag. Så... med tiden så har vi jobbat stenhårt i Göteborg och skaffat barn, gift oss och kommit hit på sommar och vinter på semester då. Så vi har en 5-6-årig planering på att flytta hit då. Och sagt och gjort så gjorde vi det. Så det är klart, det är en sak att vara på semester och en helt annan sak att bo här permanent. Nej, men just att flytta till Kalix, det var ju ganska enkelt val. För min man kommer hem och flickorna får ett fint samhälle och utbilda sig och leva och verka i lite tryggare samhälle, nära naturen. Mm. Ja, vi har ju hört att talas om att du ska starta något som många har längtat efter här i Kalix. Mm. Berätta, vad är det du har på gång? Det är ett konditori och det är ingen servering. Jag bjuder hemskt gärna på kaffe om man vill ha det. Men det är ett rent härligt konditori, välfyllt med smörgåstårtor, landgångar, snittar, räksmörgåsar, baguetter fyllda med massa gott. Och det är ett konditori, den röda tråden är i där att det är smaker från Göteborg, där jag gör rörorna, men också Kalix såklart. Så att det känns lite grann som att man öppnar upp en sovande pärla som tillhör Kalixborna. Och det är ju Nyströms konditori kommer det heta. Och det kommer ligga i samma lokaler som ja, nya konditoriet då. Alldeles i anslutning till gallerians parkeringar där. Och det är nymålat, det är gammal inredning men också ny. Så det är det jag har på gång. Och jag förväntas öppna den 1 september då. Och det är en 10-årig gammal dröm som jag... få förverkliga. Och det är så att min mamma, hon var kallskänka i hela sitt yrkesverksamma liv på Järkstrands konditori i Göteborg då. Hon hade bara en arbetsgivare och hon har lärt mig precis allt hon kan. Så det är väl ett sätt att ta med henne också, lite grann i smakerna och utseende. Men, och sen har jag en gäst varje fredag eller lördag som kommer med sina godsaker. Och det är en hemlighet än så länge. Hur fick du idén till ett konditori? Idén föddes av min fantasi att skapa och göra fina smörgåsar hemma. Och vi har ju ofta bjudningar hemma. Jag har alltid haft mycket folk hemma. Och gillar att göra bufféer och julbufféer och påskbufféer och sommarbufféer och matfester. Och ja, allting i långa banor. Så att idén föddes egentligen att men
Det här vill jag visa och sälja och ge till andra. Så att det är en härlig dröm att bara finnas i doften av nybakat och bullar och bröd och få stå och göra liksom räksmörgåsar och tårtor och det ska bli fantastiskt att få visa min idé. Men också faktiskt att Kalixborna och andra bon också kommer att märka av att det är en dröm, såklart. Mm. Vad är din drivkraft? Min dynamik i att våga. Att våga. Släppa taget om tveksamhet och våga. Våga satsa lite för att vinna lite grann. Och det handlar inte om pengar, det handlar om en livsstil. Hur man är som person. Jag sitter gärna ner och jobbar på ett kontor som man har gjort i många år. Men jag vill något annat. Och det är som att stå på startplatsen, eller startlinjen. Du vinner för att du gör lite mer än någon annan. Och den känslan bär jag på. Kommer du ha någon signaturbakelse som en Helena-bakelse? Ja, det kommer jag ha. Men det är fortfarande hemligt. Det är just det som är... Jag har kommer ha ett samarbete. Och där är... Det kommer bara finnas på Nyströms konditori. Vart du än vänder dig i Sverige så kommer just det bara finnas hos Nyströms konditori. Så det kommer jag ha. Ja. Vi ser verkligen fram emot att Nyströms konditori kommer öppna här i Kalix. Tack för att du ville komma och stort lycka till från oss här på Sommar-TV. Ja. Och du ska få en liten blomma här. Nej men vad söt den var. Åh vad den var fin. Åh! Men tack så jättemycket själv för att jag fick komma. Nästa inslag ska handla om hälsa. Vi har provat på allt från fåryoga till koppmassage. Och det var när vi besökte Maria Revholm som mycket hände. Så ta en titt här. Spänner oss för mycket och gör det svårt och så skadar vi. För det kan man nog... Så, då ska jag börja. När coronapandemin svepte in över Norrbotten blev sjukvården, räddningstjänsten och hemsjukvården viktiga funktioner för samhället. Kalix kommun och region Norrbotten samarbetar nära för att säkerhetsställa beredskap och god omsorg. Vi ska nu träffa kommunalrådet Tommy Nilsson som sitter i krisledningsgruppen i vår kommun. Välkommen till Kalix Sommar-TV. Tack så mycket, jättetrevligt att få komma. Hur har din sommar varit hittills? Den har varit bra måste jag säga. Det har varit väldigt lugnt vad det gäller krisledning. Det var ju en topp av smittspridning där i början på juni och en bit in i juni. Men nu har det stabiliserat sig läget. Vi är tillbaka på samma siffror med smittade som i maj månad. Det som har varit nu sista veckorna det är att vi upplever att människor har slutat respektera det här. Man står i klungor och pratar. Även om de säger till på butiken så respekterar inte människor det där. Och det är lite tråkigt för att det kan ju vara en som är smittad och så smittar man vidare. Och så fort har vi då 20, 30, 40 som i Malmfälten i Gällivare. Och det vill vi ju inte ha i våran kommun. För att gå tillbaka till den veckan när ni samlade krisledningsgruppen. Kan du sammanfatta er insats fram tills nu? Vad har ni jobbat med? Vi började väldigt tidigt. I slutet av februari månad så såg vi att det här är på väg att bli något väldigt allvarligt. Så vi var en av de första kommunerna som samlade ihop krisledningsstaben i första hand. Där jag deltar och lyssnar och är med. Och vi började med att titta på vad händer om vi får stort frånfälle i våran personal. Speciellt inom äldreomsorg. Hur ska vi lösa det? Vi tittade också hur vi skulle kunna skydda de äldre. Hur kunde vi hitta möjligheter? Vi införde väldigt tidigt besöksförbud på våra boenden också. Sen när vi kom in i nästa fas, då var det också vad händer med vårt näringsliv när man stänger ner ett samhälle som vi då var på väg att göra. Och då blev det i början av mars, då blev det att vi började politiskt jobba med att motverka nedgången i de olika branscher. Och där har vi då vidtagit en politiska åtgärder också i form av olika sätt att hjälpa. Bland annat att man fick hämta gymnasielunch på restauranger för att gynna dem. Så att det har gjort väldigt mycket och det har varit ett pressat schema. Man har inte haft tid att bereda ärenden på samma sätt som man gör. För man kan inte sitta och vänta och ta beslut en månad senare. Krisen var här
Och då måste man ta snabba beslut. Så det var en väldigt tuff period. Både för våra tjänstepersoner men även för politiken. Och visst, vi har fått kritik för en del beslut vi har tagit. Men det som har varit en styrka i vår kommun det är att vi har varit politiskt överens om att vi ska göra de här åtgärderna. 8 av 9 partier har varit överens om att de beslut vi har tagit har varit de riktiga. Och det har känts tryggt för mig som kommunalråd att ha stor politisk uppbackning. Vad har varit och fortfarande är ert allra viktigaste uppdrag? Det är att hålla igång kommunen och se till att vi inte får in smitta på våra boenden. Och även följa Folkhälsomyndighetens rekommendationer, hjälpa till att få ut det till medborgarna. Sen har vi ju våra kärnuppdrag, det är ju vård, skola och omsorg. Men vi har också en viktig uppgift att se till att näringslivet fungerar, för vi är alla beroende av näringslivet. Finns det en plan A och en plan B för olika scenarion? Det kan man säga att det finns. Och det som man måste planera. Man måste alltså alltid planera för värsta scenariot. Men man har ju olika scenarier beroende på hur det ser ut. Vad händer om det här värsta inträffar? Vi planerar till och med för att om det skulle bli en jättestora dödstal att använda ishallen för att förvara döda kroppar. Så det här var det. Jättestor insats att planera för värsta scenariot. Nu har vi inte varit där än och jag hoppas att vi inte kommer dit. Och det gör vi inte om vi följer Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Det här har varit och är en svår period för de flesta. Hur länge kan kommunen hålla ut och stötta företag och privatpersoner som har det svårt? Vi ska titta till hösten hur det ser ut. Fortfarande har vi ett visst utrymme att kunna hjälpa både föreningar som vi ser har stort behov av. Av kanske också få någon form av hjälp för att klara sin verksamhet. Sen vet vi inte hur industrin kommer att klara sig heller beroende på att det är exportberoende. Och vi vet inte hur omvärlden kommer att hantera krisen, hur det kommer att se ut. Det finns mycket solidaritet och omtänksamhet som växer fram när det krisar. Hur kan vi fortsätta hjälpas åt i samhället? Just nu har ju då kommunen hjälpt till med att ta emot beställningar och affärerna plockar ihop varor. Men jag tror också att den här ensamheten måste vi tänka på. Att man kanske ska höra av sig mer till människor som man vet är i riskgrupp. Ringa till dem. Eller använda sociala medier om man har möjlighet. För ensamheten har varit stor innan pandemin för vissa. Och den har ju inte blivit mindre med pandemin. Så att där tror jag vi kan visa mycket solidaritet. Att höra av oss till varandra. Fråga om man behöver hjälp med någonting. Det behöver inte vara stora saker. Det kan vara bara att man hör av sig och frågar att jag ska till Kalix, ska du ha någonting nu från affären? Eller jag ska förbi posten, behöver du någon hjälp med det? I sommar har vi haft en kraftig ökning av brottslighet och vandalisering i kommunen. Polisen jobbar på med att utreda brott. Vad gör man i kommunen för att öka och stärka tryggheten för medborgarna? Vi började väldigt tidigt i våras så tog vi in ett vaktbolag som ronderade för att vi såg väldigt tidigt i maj månad att det var en ökad aktivitet på nätterna som inte var så bra. Vi jobbar också med att tillsammans med föreningar och andra organisationer med att ta fram en plan för hur vi ska möta ungdomar speciellt som vi ser också far illa av den här pandemin. Det också som har varit alarmerande det är att vi har sett en ökning av våld mot kvinnor i nära relation. Och det jobbar vi också för att motverka från kommunens sida. Så det görs en hel del. Det här ungdomsfonden som vi inrättade var också ett sätt att försöka hitta sysselsättning åt ungdomarna. Vi vet att man kanske inte hade lika lätt att få sommarjobb. Vad tror du är den viktigaste frågan inför nästa val i Kalix kommun? Jag tror att den viktigaste frågan fortfarande är samma fråga. Vi måste få fler unga människor att stanna kvar. Vi måste få fler personer att flytta till våran kommun. För vi vet att arbetstillfällena kommer att finnas. Men det kan bli så här att pandemin påverkar flyttmönster också. Och då hoppas jag ju att flyttmönstret blir att man stannar kvar i mindre kommuner och inte flytta till stora städer. För det är där det har varit svårast att hålla social distansering till exempel. Det är min förhoppning att det kommer leda till att urbaniseringen avtar något. För vi behöver unga människor ute i kommunerna för att klara framtiden. Inte minst för att klara vården och omsorgen. Är det något du skulle vilja säga till alla där ute?
Ja, det ska jag gärna vilja säga. Först och främst så vill jag säga till alla Kalixbor att ni har skött er jättebra under pandemin. Ni har försökt respektera Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Och nu är det så här att nu får vi inte släppa taget, utan nu gäller det att hålla ut. Ta ert ansvar, säg till personer som inte respekterar. Det är så vi tillsammans kan förhindra att pandemin tar ny fart i vår kommun. Sen vill jag säga till alla ungdomar också, vi behöver er i Kalix kommun. Om ni måste iväg att utbilda er, så kom tillbaka, för arbetstillfällen kommer att finnas. Om ni stannar kvar så kommer ni få jobb. Då får jag tacka för att du kom hit till oss i studion idag. Så tänkte jag skicka med dig en fin liten sommarblomma här, så får du ha en fortsatt trevlig sommar. Det var jättetrevligt att komma och jag hoppas att ni också får en fin sommar. Vi har idag förmånen att få träffa en av Kalix mest drivna musiker och underhållare, nämligen Camilla From. Camilla är känd som arrangören bakom showen Stad i ljus, Kalix-låten Ro i din själ och mycket, mycket mer. Välkommen hit, Camilla. Tack. Du hyllar ofta Kalix och har underhållit oss Kalixbor i ett antal år med den proffsiga showen Stad i ljus. Var får du din drivkraft ifrån? Har man en passion så finns den nog där naturligt. I alla fall att hålla på med musik, men självklart när man sätter ihop lite större shower och sånt så ligger det ju ganska mycket jobb bakom och då behöver man ju ha ett driv som du säger. Jag vet att det kommer vara ett tufft jobb, men så tänker jag alltid på slutresultatet och när det är tufft så tänker jag i november, då kommer det vara värt allt slit. Så tänker jag. Sen är det ju såklart mitt levebröd och skulle jag inte hålla på med det så skulle jag inte ha några pengar heller. Du är ursprungligen från Norrköping, så vad är det Kalix betyder för dig? Ja, det har ju kommit att betyda väldigt mycket för mig. Framförallt nu när våra barn har rotat sig här och tycker väldigt mycket om Kalix. Men givetvis så har man alltid längtat hem, mer eller mindre. Men det är ju en väldigt, väldigt mysig liten skärgårdsby skulle jag vilja säga. Och hur skulle du säga att ditt liv har förändrats nu i och med corona? Ja, men det har blivit väldigt lugnt. Från att det har varit väldigt hektiskt så har livet helt plötsligt... Jag har nog aldrig haft det så här lugnt i hela mitt liv, tror jag. Det har ju varit väldigt nytt för mig, men samtidigt så har det varit fantastiskt skönt, även fast det har haft vissa konsekvenser och gett en oro också på ett sätt. Men nu i slutändan så tycker jag att det har varit mycket positivt med det. Och vad har du för planer nu gällande musiken? Jag släpper en singel den 4 augusti. Så kommer min singel ut som handlar just om pandemin. Som heter Ta mig tillbaka. Och den handlar om att allt var så ovisst, eller är fortfarande ovisst. Och ingen har någon facit på någonting. Och att allt bara förändrades över en natt känns det ju som. Tycker jag. Jag var i Båsta och jobbade. Och vi hade väldigt mycket gäster. Det var nästan 400 gäster och så. Från ena dagen till den andra så var det 180 avbokningar. För det var i samband med att Danmark gick ut med att de skulle stänga gränserna där på söndagen. När någonting så här tufft händer som påverkar så många och livet och kommer det oftast texter. Och det är oftast de texterna som berör när man verkligen har någonting verkligt att skriva om. Och din låt har ju nu också premiär här i Kalix sommar-tv. Ja, faktiskt. Ja, så vi har faktiskt tänkt visa upp den. Så här kommer då Ta mig tillbaka med Camilla From. Hela världen stannar, hela världen tappar andan. 24 timmar ändras allt.
ingenting, vi var lyckligt omedvetna. Men vi skulle snart förstå allt. Dagar blir till veckor, veckor blir till månader. Dödsantal på världens alla nos. Vi fattar ingenting, vi var lyckligt omedvetna. Men vi skulle snart förstå allt. Kan det bara vända någon gång? Sömnlösa natten är för tung. Och säg mig nu, vad händer imorgon? Kan vi bara vara här och nu? Känna att framtiden är ljus. Oh, ta mig tillbaka till en tid då vi tog upp livet. Ta mig tillbaka till en tid då vi tog upp livet. Ta mig tillbaka. Vinter, vår, sommar, hösten, nu får vi andas. Under sommaren har vi provat på allt från att trampa resin till fåryoga, kroppmassage, ofrivilliga bad, paintball och vandringar i myggiga skogar. Samtidigt som vi skulle presentera fakta och informera er. Ibland blir det inte alltid som man har tänkt sig. Häng med! 3, 2, 1, du luktar bara... Och som ni kanske hör så blåser det lite mer här. Men det ska ändå bli... Verena! Frevis, och som ni kanske hör så... Jag kan inte ens peka. Var springer du från? Det var ett partikelben! Jag tycker inte om kryp. Åh, herrejävla gud, den flög in i öronen på mig. Har du en insekt i öronen? Jag vet inte. Oh. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Hjälp, jag drunknar. Jag vet inte hur jag ska göra det här dock. Men vi kan nog få upp den. Oops. Oh no. Oops.
får gå på vilken sida du vill. Oh no! No! Ja, det här var då allt från oss den här sommaren. Vi tackar alla som tittat och alla som hört av sig med fina tips och kommentarer. Vi har haft en jätterolig sommar och lärt oss massor. Hoppas ni där hemma också lärt er massa nytt om vårt underbara Kalix. Vi vill önska er alla en fortsatt trevlig sommar. Ta hand om er och varandra. För att följa oss och våra kommande projekt hittar ni oss från slutet på augusti på Facebook, samhällsprogrammet Media Kalix. Hej då!